Vi har dragit över tiden lite grann, jag hoppas jag att vi har överseende med. Men jag kan inte hjälpa att jag vill ta en låt som heter All of Me. När vi har er på scen. Basisten med förflutet i Vitsex. En befäl på dragspel. En gitarrist som leker med strängarna. Och en trummis som inte slår på trumman utan spelar trummor. Det är viktigt. Kom igen med en låt. Och det tar väl 3 minuter att byta.